Frank, berätta om Smile-projektet. Jo, Smile är ett EU-projekt och vi får alltså pengar för att utveckla skolan. Och det är ett projekt som ingår i Kattegat-Skagerrak-regionen, så att det är Danmark och Norge som är med. Syftet och målet med hela projektet är att vi ska utveckla skolan, framförallt med naturvetenskap och matematik som fokus. Oavsett vad vi tittar upp på stjärnhimlen en typisk natt, så är det stjärnor i våran galax vi ser. Våran galax är så stor och är så rik på stjärnor. Vi talar alltså om miljoner stjärnor. Då befinner vi oss i Steninge. Ja, det gör vi. Och vi är på Skipås förskola i Steninge. Där vi har samlat all personal som jobbar på de tre förskolorna i Steninge idag. Vi har ett projekt som är med inriktning fysik i förskolan. Pedagogerna behöver också ett lärande för att lära barnen. Just kemi som vi har fått en duvning i idag. Det känner vi att vi är ganska dåliga på. Och eftersom vi har det här samarbetet med högskolan i Halmstad, lärarutbildningen, så hade vi förmånen att få träffa Roger Lindegren redan i höstas. Och vi har jobbat med vardagskemi. Så vi har närmat oss kemiämnet utifrån vardagssituationer. Vi har talat om is som smälter och vatten som fryser till is. Och vi har talat om hur universum har bildats, var alla ämnen kommer ifrån och så. Ni har ställt ett antal frågor då. Hur kunde de se ut? Till exempel, vad har vi för nytta av solen? Varför blir det imma på ett glas? Och vad är dimman för någonting? Det är några frågor. Fick ni några bra svar då? Vi har fått jättemycket bra svar och jättemycket faktakunskap som vi har nytta av. Pernilla, du har ju forskat om det här med lärandet. Kan du berätta lite mer om detta? Jag är ju väldigt intresserad av det här med naturvetenskap och hur barn lär och hur lärare lär sig och undervisar i naturvetenskap. Så att när jag fick frågan att vara med i det här projektet så blev jag väldigt, väldigt intresserad. Och jag tycker det är väldigt viktigt att man också studerar hur undervisningen i naturvetenskap går till på förskolan. Idag finns inte så mycket forskning om förskolan och framförallt inte om naturvetenskap i förskolan. Så det känns verkligen som det här projektet är helt rätt i tiden. Förskolan har ju också en ny reviderad läroplan där de säger att man ska arbeta med naturvetenskap och fysikaliska fenomen. Vilket gör då att lärare i förskolan ställs för helt andra utmaningar än tidigare. Och min roll i det här projektet är ju då att gå in och titta lite grann på hur förändrar lärarna sitt sätt att tänka runt naturvetenskap. Hur gör de med barnen? Hur upplever barnen de här olika arbetssätten? Vad händer när man experimenterar? Vilka frågor ställs? Och vad lär förskollärarna sig utav att arbeta med alla de här experimenten? Och det är viktigt att vi kan hjälpas åt och dokumentera sådana här projekt i förskolan idag. Rent ur forskningsperspektiv så är det väldigt både unikt och intressant projekt. Är det viktigt att man kan ge svar till barnen som har alla dessa frågor? Jag tycker det är med det viktigaste för en lärare överhuvudtaget. Alla barn har en naturlig nyfikenhet och kan vi ta vara på den och uppmuntra den och ge svar och ge barnen tips på hur man kan ta reda på saker och ting, så kan vi behålla intresset ända upp i skolåldern och gymnasiet. Vad har ni tagit med er här idag? Fördjupade kunskaper som vi kan använda ute i verksamheten sen tillsammans med barnen. Nu är vi vid havet. Vad gör vi här? Vi är här tillsammans med barnen för att utforska lite grann om hur båtar flyter och varför de flyter. Vad är målet med det här projektet? Lära barnen om flyta och sjunka, vattenintensitet, att olika saker flyter och olika saker sjunker. Också det att vatten kan se ut på olika vis. Vi har ju haft snö här för lite sen och is. Så det har de också experimenterat med. Vad gör ni här idag? Sitter på båtar. Lär man sig någonting då? Jag lär mig att båtarna flyter. Hur flyter de då? Vet du det? På vattnet. Är det roligt med sådana här experiment? Ja. Har ni gjort något mer roligt? Ja. Och rosinhissen. Man stoppar en massa rosin i bubbelvatten och så åker de upp och ner med bubblorna. Hur är intresset bland barnen? De är ju alltid nyfikna på att göra experiment, eller om vi går och intervjuar dem så där de får berätta. För vi utgår ju från barnens erfarenheter då. Och sen när vi gör experimenten så har de alltid tankar om varför det händer så som det gör och så.
Hade det varit roligt att göra en egen båt? Ja, så jag släpper den rakt i vattnet och så flyttar den iväg. Vad skulle du använda för material då? Pinne. Märker ni något resultat? Lär sig barnen någonting? Ja, det hoppas vi ju. Men vi märker ju att de experimenterar. Vi har ju barn som sitter och bryter knäckebröd i små bitar och stoppar ner i sitt vattenglas på middagen och konstaterar att det flyter. Och vi har ju barn som, bland de mindre barnen, som experimenterar med att flyta och funka med en spik och en penna. Det här ställer ju också krav på er som lärare. Absolut. Därför går vi ju fortbildningar. Så mycket som vi bara kan. Och få vara med och göra egna experiment och så. Och sen är det ju så när man håller på med det här temat nu med naturvetenskap eller fysik som detta då är inriktat på. Att man ser saker som man inte har sett innan. Alltså man får fysikglasögonen på sig. Men det här projektet har ju hållit på i drygt ett år. Kan man redan nu se resultat? Mm, det kan man faktiskt. Och jag har varit ute i förskolan idag så det känns väldigt färskt resultat också. När vi startade projektet då i december 2010 och jag träffade de här förskollärarna för första gången så var det en lite misstänksam stämning till att börja arbeta med naturvetenskap och då framförallt fysik i förskolan. Man kände sig lite osäker på sina ämneskunskaper och lite grann hur ska vi som förskollärare kunna arbeta med fysikaliska fenomen och kemiska processer. Nu ett år senare så ser jag en helt annan attityd till naturvetenskap där ute i förskolorna. De testar spontana experiment, de är inte rädda över att hela tiden utmana barnen i frågorna. De är inte rädda över att bygga upp NO-rum och skaffa material och så vidare. Så jag ser verkligen en skillnad redan efter ett år. Projektet håller ju på ytterligare ett år så min roll är ju att hela tiden följa den process som förskollärarna då är ute i och titta lite grann på hur de faktiskt utvecklar sitt tänkande ännu mer. Är det till och med så att ni ibland får sådana här aha-upplevelser? Ja, det är det ju. För ibland har man ju tankar liksom att oj, nu ställer jag en fråga till barnen och den är ju ganska svår och då funderar man, kan jag svara på den frågan? Så därför är det ju bra, vi har ju fått litteratur också som vi kan läsa för att man behöver ju fortbilda sig i det. Är det roligt här på dagis? Hur brukar en dag se ut? Liksom att man får göra vad man vill. Vad brukar du välja då att göra? Att bygga med kapplar. Ni brukar göra experiment har jag hört. Vad är roligt då? Det var du som behövde det luft för att vara uppe. Och sen tog vi en taget och så släcktes det. Och sen tog vi bort och så kom det upp igen. Och sen när vi tog det en stund så var det borta. Tycker du lär dig mycket av de här experimenten? Ja. Vi har ju gått mycket på föreläsningar och fått läst mycket litteratur. Så vi känner ju att vi har mer kunskap och kunna bemöta barnens intresse. Från början så var det ju nytt för barnen. Men efterhand så märker man att barnen blir mer vana vid det här. Att vi experimenterar och det blir naturligt för dem. Vet ni varför den flyger olika i luften? Om den åker ner så här så åkte den ganska rakt. Men åkte den på det här hållet. Så var det rätt bra snurr på den. Där ser man att det snurrar. Ett vanligt experiment som vi har gjort är att vi har släppt ett platt papper vanligt och ett hopskränklat papper för att jämföra vilket som kommer först till marken. Vi har arbetat med ett ljusexperiment där vi släcker lågan då, stänger till ljuslågan och vad som händer då, varför det händer. Eller liksom. Och vi har jobbat med att bygga egna fallskärmar. Sånt som är baka, alltså tog vi vatten och hällde och skakade på den så smällde den upp i taket. Det händer någonting. Rädda barnens kunskaper genom naturvetenskap och teknik och kemi. Att man startar tidigt i åldrarna. Det är en bra form att vi har gått med i det här projektet. Och tror du att det är klossen eller fjärden? Fjärden. Klossen. Och varför tror du det? För att fjärden kan blåsa och det kan inte krossa. Och vi går väl tillväga så egentligen i alla våra experiment att vi tar upp deras hypoteser om det. Vad de tror och tänker och funderar om det. Och sen får de i praktiken prova på då vad som sker. Och det som är viktigt att säga det är ju det att vi efterfrågar inte några rätt och fel i det här ämnet. Utan det är ju barnens tankar som ska lyftas och vi skapar de meningsfyllda sammanhangen som utmanar dem vidare. Vad är det som händer? Känns det någonting i armarna? Ja.
Vad innebär det här projektet för er? Det innebär ett nytt sätt att arbeta kring naturvetenskap. Vi ökar våra kunskaper och vi hittar nya former att skapa intresse och nyfikenhet hos barnen. Men är de inte för små för att ta del av detta? Absolut inte. Alla nya begrepp lär man sig någon gång och ju tidigare desto bättre. Det handlar väldigt mycket om att använda språket och just de här små barnen som ändå håller på att utveckla sitt språkbruk har ju stora förutsättningar att lära sig språket. Och idag när jag var ute fick jag höra att en av flickorna hade pratat att luften består av molekyler och hon är bara 3 år gammal. Och då känns det ändå väldigt spännande att man redan vid 3 års ålder börjar använda de naturvetenskapliga begreppen som man faktiskt ändå ska lära sig senare. Och när jag fick chansen att göra det här utav då lärarutbildningen på högskolan som har gått in med resurser för att jag ska kunna följa det här projektet under 2 års tid så var jag väl själv från början lite fundersam över hur ska barnen kunna arbeta med detta och hur kommer projektet att resultera i. Och när jag ser tillbaks nu på det här året som har varit så kan jag säga att jag har nog lärt mig lika mycket som förskollärarna och barnen. För det är väldigt spännande för mig som forskare att gå in i denna miljön som förskolan erbjuder med den åldern på barnen som är ju en helt annan ålder än de vi har här på högskolan i Halmstad.